content too. Jag får leta efter någonting att ha i munnen. Vitbalans gick åt helvete nu. Jaså? Ah, vad det läskigt på ni. Sprang du in i matte, dog du. Är det din tur att ta en runda nu på honom? Han åt allt ljus kan jag säga. Han gjorde det? Ja. Det är fjolljuset. Det ska fjäska nu.